Okay. Här kan vi hitta lite nice grejer. Jag tycker vi kollar alltså. Det är värt risken. Let's go. Jag är över den här ladan. Jag också. Ja. Ja, det är verkligen gansat. Och det var orangea kläder. Det är en snubbe där! Ser du, springer till vänster. Ska jag brappa honom? Ja. Dan, jag måste komma närmare. Han kan ha sett oss. Spring där. Fuck. Så han är för långt bort för att jag ska skjuta. Kunna träffa honom. Ska vi springa ikapp och försöka brappa honom eller? Han har sett oss. Nej, jag tror inte det. Jo, han tittar på mig. Han är ner här. Sprang ner höger? Ja, här. Oh, jag kommer typ inte ikapp. Har du sett honom hålla i några vapen någon gång? Nej. Har du skjutvapen? Ja. Typ att vi ska försöka skjuta honom nu. Han är död. Snyggt alltså. Är du skadad? Nej. Var det du som sköt fucking full out eller var det han som gjorde det? Det var nog han. Han har jättemycket... Ah, han lever! Han lever! Fucking hell, dude! Vad stämmer med mig?